Jag trodde jag upptäckte henne när jag var i Göteborg, men så visade sig att alla redan har upptäckt henne. Men det var därför jag vågade fråga, för jag trodde hon var så här nyskott, nytillskott. Men det gick ju bra, hon sa ja. Och Daniel med. Som sjöng och spelade. Och så frågade hon om inte de ville vara med på den här Best of-skivan då. Och då berättade de, jag vet inte om det är sant, men jag tänkte fråga det nu för hon ska vara med här nu igen och sjunga med oss. Men Lou berättade då att de hade sagt att de hade skrivit ner, gjort ett så här persongalleri och ritat upp alla personer som är med i våra låtar. Det var ju ambitiöst. Och det visste vi inte om då, men frågan om det är sant. Så jag tänkte fråga henne nu. Julia Adams, välkommen hit. Det är sant. Vi hade nog lite mycket tid när vi var typ 16. Det var väl spenderad tid igår. Ja, ja. Det tog mig hit. Yes. Vad
världens finaste låt ska vi köra nu.